Idag är den 21 februari. Verkligen en fin dag idag. 3 grader varmt ute. Jag måste bara göra en liten inspelning här och visa hur vackert det är här uppe i Västerbottens län och Vindelns kommun. Väg. Den här vägen han går om från Vinden till Hednäs. Ja, ut på E12. Nu går vi mot Vinden. En härlig fredag. Trafik och här efter. Vi har mycket folk på Bubäte här igen. Ja, Bubäte är slalombacken vi har här i Vinden här. Vi kommer snart passera vägen upp dit. De invigde Buberg 1938, har jag för mig. Eller 70. Kör jag 70? Jajamän. Jag kör en Volvo S80 T6 2,9 årsmodell 2005. Han är chippat också, så att han är över 300 kusar den här. En äldre man som hade den här, och sen har stått många år, så att han har just gått 10 000 mil. Väldigt riktigt utrustad också är den. En bildel också. Gott om bilar.